Idag är vi ute i Strömma på Värmdö och ska träffa Mischa på Elithus. Häng med! Vi befinner oss ovanför Strömma kanal på Värmdö där vi bygger en bostadsrättsförening som heter Strömma skärgårdsstad. Den är unik i sitt slag därför att den är helt platsbyggd, så vi har designat den specifikt för det här området och varje hus är anpassat för den specifika tomten. Vi har fokuserat väldigt mycket på att placera husen bland naturen så att de ska omges av berghällar, tallar och björkar. Hur är det att vara kund hos oss? Vi får väldigt snabb service av innesäljarna, både via mail och telefon. Vi får alltid ut materialet dagen efter om vi vill. Våra snickare och hantverkare har väldigt lätt att hämta material därför att butikerna har alltid komplett sortiment, så vi får alltid tag i det vi behöver. Och det är väldigt bra att ha en plats där våra kunder kan mötas och åka och titta på kakel, tapeter, färg, jämföra och sen rapportera till mig vad de vill ha. Och sen beställer vi det. Varför har du valt att använda oss som leverantör? Dels för det kompletta sortimentet och att det är en lokal och välkänd handlare. Det är viktigt för oss och för vi jobbar bara med utvalda partners. Kan du berätta lite mer om husen? Vår arbetsprincip generellt är alltid att spara så mycket av naturen som möjligt. Så att det som är egentligen unikt med det här projektet är att vi har undvikit sprängning till största utsträckning, i princip helt. Vi har sparat naturen, vi har berghällar, tallar, björkar rätt in på knuten på husen. Vi har faktiskt en fasadpanel i gran som är spontad och slät som byggolag har hyvlat fram till oss. Och den är väldigt speciell för att vi har bearbetat och målat den i 5 olika kulörer som har blandats utan inbördes ordning. Och det är helt unikt för det här projektet, så att det har vi bara använt här. Det började faktiskt för 10 år sedan när vi byggde vårt visningshus här. Då skulle vi ha ett vitt putsat hus och så ville vi göra någonting snyggt med takfoten. Och då valde vi att ta fram lite olika färger, blanda dem, testa och se. Och nu ett decennium senare så har vi förverkligat det här i mycket större skala. Nu har det blivit den representativa fasaden för hela området. Som då istället för att vara mycket puts och lite trä så har vi gjort omvänt med mycket träpanel och den vita putsen som accentuerar det.